Daniel Johansen. Som löser Rauk Jespersen nu. Och Johan Trost. Så har vi Hapjärner med som allt följt sig av NSO i halvene. Trönter högre med igen. Centran efter gör fram och i Brostein. Jakman Rauer kommer in i Brostein vid Boltnån. Och så till Össert Dahlbo. Och så enda Boltnån kan pinka. Han sätter han i nätet. Han sätter han i nätet. Hapi hever Laxi. Och 8-1-0 nu. Går över 2 minuter i Färner. Sebastian Pinkel. Skorar efter Jöknenbrott i högersjöje. Ja, öle gott. Tål i Hapi uppspel här i högersjöje. Och så kommer han Jöknenbrotts elvering till Jörg. Åtta meter kanske från mållinjen. Barder tar den. Så är det Paul Johannes. Paul Johannes spelar bort den fram här till Peterwell. Så är det Karl Löchen och Jens Johansson. Kommer fram efter vänster med in här. Centrum så helt fram i borde och här är det Einar. Einar sänder så bollen väl in fyra och tajter för Charles Hemmer att ta bollen och köra så. Han ändrar i nätet någon. Han ändrar i nätet någon. NSU Jaunar Malmövrich och Hape missar bollen. Han stakulerar här och Anton Hapjär är ner att beina bollen borste av Antalai och ända ner. Jag får väris ner, sätter han ner. Jag håller det där. Kan det vara Peter som kommer in för oss under höger så här? Det kan vara det där Peter väl kanske. Ja, så är det. Och så är Sepp Hallaker börjar här och i distan mittlen HP och NSOI här är Jaunleiker 1-1 efter förra halvlek. Det var HP som läser 8 i Örman 8 i Malichan Sebastian Pinkel. Och Peter Knudsen är Jaunleik 3-4 i vår färner. Och vi får så känna hur Line lägger upp här och sätter halvlek om vi kunde läsa och följa Atlaner kanske vänjer ner här om tar. Det känner jag för det att vinna en distan ett lär vi kunna föra att ha så jakor tesen till att det här är nökter. Hapjärner lägger väl för att skåra! Till atter Sebastian Pinkel. Lyga Gauper Jansson och i fyra håller inte. Beina vägen. Hesa för ena för en minut. Hever Hapi atter skåra. Och Sebastian Pinkel vill genom fyn och skåte. Men han vinner bollen och Jakos kommer att ha Maljones. Ja men att det är ju öliga. Det här var bollen där och vi hade ju att det är trakt honom men han har frispark som så där så Dalpo han har rekord från Kott där var nytt frispark till Happe nu och halvvar i en så i halvan i högra mig. Ja, under det börjar sånt att jag oj men där att Rona Schinkan hade ordliga finche ska vi se fätra rätta ända ner där. Bantan håller jag för jag nu ut och så på halv 3 sekunder gänga till det. Ja. Och så gäller. Frispark till Happe. Väl in fyra. Och Stankov hever bollen in i Brostenen, Röjner har kommit skåst och räknar sig inte ut i Sujina. Hever han framvis. Pinkel. Och så flatt in fyra, och han får attra i nätet! Össer Dahlbo hesa fyr! En brant början av HP. Ja, och där har kanske lyckats som... Och Ronan kikar märk värdiga passiver, man säger. Så fratt i snir... Och så lagt den fyra. Och så stack upp allt en laser. Åh, oh, straff. Brott spars, Kuxen. Det är väl. Det är man där blöva. Ja. Till HB. Här väl. Alltså för mig så är det väl inte att Eva står. Det är väl skott. Det är en runa som inte kör bort nu från att räka. Och en av sin äckna. Och jag halter det är det Ari som ständer innanför det här. Och han är, kan inte köra längst över tog att bollen kommer från en runa som inte. Ja. Hvor var den som ble feltet her? Det var Ari Morjonsson, ja. Ja. Men hva sier damer og linjeverd? Her slett ikke det viser du i sned. Nei, men det som er råkne ved linjeverd er heldig kanskje at det er en rengstøve. Hva sier damer? Ja, det er brottspark. Det er brottspark. Ja, og det er at er det, og beinene vil ha tidsen under nå til den kjøveste. Ja. Men bolten kommer, som er sånn at det kan ikke ha fylselig ved en hobby, men det er sånn at man kommer med Romarsink og først og innatt til Ari som stender, altså. Klarste igjen regnstøve og være feltet så her, ja. Så godt klarste nok han. Ja, til bar. For jeg bruker bare, alt av bare. Det var Alexander Stankov som skal røyne seg ved Brosparsheim.
Så för övrigt klar så brukslar damaren. Och han skorar tryck till 3-1 till HP. Ja. Så halvtid är vi torra att säga att det är ju färre för Rune och Sinkar. Men det är ju alltså att NS Oily som